Välkomna till bibelläsning från första Thessalonikerbrevet. Idag läser vi kapitel 4. Så här skriver Paulus. Och nu bröder, när ni har fått lära er av oss hur ni ska leva för att behaga Gud. Och det är ju så ni lever. Vill vi i Herre Jesu namn vädja till er och mana er att göra ännu mer. Ni vet ju vilka föreskrifter vi gav er från Herren Jesus. Detta är Guds vilja. Att ni skall bli heliga. Ni skall avhålla er från all otukt. Var och en skall lära sig att hålla sin kropp i helgd och ära. Inte utlämna den åt lidelse och begär som hedningarna som inte känner Gud. Ingen får kränka och utnyttja sin broder i det som det här gäller. Herren straffar allt sådant. Det har vi redan klart och tydligt låtit er veta. Gud har inte kallat oss till orenhet utan till helighet. Om någon sätter sig över detta är det alltså inte en människa sätter sig över utan Gud. Honom som ger er sin heliga ande. Om broderkärleken behöver vi inte skriva till er. Gud själv har lärt er att älska varandra. Och kärlek visar ni ju också alla bröderna i hela Makedonien. Men vi manar er bröder att göra ännu mer. Sätt en ära i att leva lugnt och stilla. Sköt ert eget och arbeta med era händer så som vi har föreskrivit er. Lever ni på det sättet vinner ni det utomståendes aktning och blir inte beroende av någon. Bröder, vi vill att ni ska veta hur det går med dem som avlider. Så att ni inte behöver sörja som de andra, de som inte har något hopp. Om Jesus har dött och uppstått, vilket vi tror, då ska Gud också genom Jesus föra till sig det avlidna tillsammans med honom. Med stöd av vad Herren lärt oss säger vi er detta. Vi som är kvar här i livet, då Herren kommer, ska inte gå före det avlidna. Ty när Herren själv stiger ner från himlen, och hans befallning ljuder genom ärkeängelns röst och Guds basun. Då skall de döda som är döda i Kristus uppstå först. Och därefter ska vi som är kvar i livet föras bort bland molnen tillsammans med dem för att möta Herren i rymden. Och sedan ska vi alltid vara hos honom. Ge nu varandra tröst. Med dessa ord. Men Herre, visa oss din väg och gör oss villiga att vandra den. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Så har vi då lyssnat till förklaringarna till första Thessalonikerbrevet kapitel 1, 2 och 3. Som om en slags förberedande till huvudpoängen med brevet. För det kommer nu kapitel 4. Kapitel 4 börjar direkt med att tala om för församlingen att de ska leva ett liv för att behaga Gud. Och det gör ju ni i Thessalonike säger, men ni kan göra ännu mer. Och han säger det med bakgrund till att han har fått höra Timoteus och Silvanus att det finns brister i tron hos Thessalonikerna. Och bristen är att de har okunskap om vad som händer när Jesus strax kommer tillbaka. Det finns en kärnfråga som har uppstått och det finns ett rykte som har uppstått och som Paulus nu bemöter. Och ryktet är, och frågan är, vad händer med dem som redan har avlidit nu innan Jesus kommer tillbaka? Får de vara med? Är de förlorade eller vad är det som gäller med de som har avlidit, de troende? Vad är det som gäller?
Här kommer nu antagligen en paradosis. Alltså det som urkyrkan förkunnade utifrån Jesu egna ord som regel för en kristen. Eller som apostlarna påstod att detta var Jesu egna ord. Och det har man satt upp som ett regelverk, en paradosis, en slags sätt att leva efter. Och här ger Paulus nu i kapitel 4, han ger här nu tydliga regler vad som gäller för en kristen. Det är förmaningar, det är konsekvenser av Jesu liv. Det är konsekvenser och förvarningar efter vad som innebär att han Jesus dog och att han uppstod. Det är ett regelverk om hur en kristens liv ska vara. Och här kommer några stycken paradosis, eller man kan också kalla dem för hänvisningar som man ska följa. Och den första som man säger och tar upp är att de ska leva i renhet. Njutning, att njuta. Det var i Mindre Asien, det var med antikens människor en av de viktigaste sakerna. Full njutning. Och nu pratar vi om alla nivåer. Och det som man här tar upp och det som Paulus syftar till här är den sexuella njutningen. Och en sexuell rening krävs av den kristne. Och han ska inte leva som hedningarna gör. Som har ett oerhört felaktigt beteende i sina relationer man och kvinna eller man och hustru. Den ena är inte ett objekt för den andra, utan man ska leva i renhet. Det innebär trohet, säger Paulus. Det innebär helgelse. Det innebär ansvar mellan paren. Det innebär omtänke om varandra. Det innebär att man ska ta hänsyn till varandra. Man ska ära varandra. Man ska upprätthålla en form av ärbarhet för kvinna och för man. Och man ska ha respekt för varandras integritet. Och man ska ha respekt för varandras egen värde. Man är lika värda, man och kvinna, kvinna och man, inför Jesus Kristus. Så se till och lev i renhet. Renhet. Och låt inte samhället klanka ner på er renhet, utan visa er ärbara som par, som en äkta kristen relation. Det här är starka ord att ta till sig. Det andra paradosis som verkar, som man påstår, är Jesu ord. Det första var ju renhet. Det andra som Jesus säger och som apostlarna säger att Jesus har sagt, det är den inbördes kärleken, alltså broders kärleken, syskonkärleken, alltså den som är mellan kristna, därför att vi är kristna, vi som är troende. Vi ska leva på ett sådant sätt i samhället att ingen kan anklaga oss så att vi ligger till last för Jesus Kristus. Vi ska i samhället sköta våra plikter som man och som kvinna och som äkta par. Vi ska, säger Paulus, enligt paradosis, enligt urkyrkans förkunnelse hur en kristen ska vara, vara så att människor säger, se hur de lever, hur äkta de är. Vi ska inte leva av någon annans arbete, är det vad det betyder. Vi ska inte utnyttja vår situation så att vi överlever på grund av att någon annan arbetar. Vi ska se till med eget arbete att leva av det vi själva producerar. Vi ska inte lägga någon till last. Vi ska inte utnyttja någon. Vi ska vara äkta kristna. Och sen kommer den paradosis som urkyrkan i Thessaloniki har problem med. Eller kanske inte riktigt förstått.
Eller helt enkelt så att det var inte huvudkärnan i förkunnelsen i Thessaloniki eller överhuvudtaget i urkyrkans förkunnelse. Utan huvudkärnan i förkunnelsen var att Jesus kommer strax, och genom att ni har omvänt er och tror på Jesu uppståndelse så är det ju här och nu ni har fått rent liv. Det här och nu ni lever i Kristus. Ni lever med Kristus här och nu. Man väntar ju hans ankomst vilken minut som helst. Han kommer när som helst. Och därför så tänkte man ju inte, eller kanske inte ens undervisade, vad ska det hända med dem som dör nu, som inte får vara med när Jesus kommer. Man räknade med så kort period till Jesu återkomst. Här kommer det ett uttryck av Paulus som innebär att det han säger är egentligen ord som Jesus har sagt. Han hänvisar inte till något ställe Paulus, men vi anar att det är antingen apostlarna och de andra som har lärt honom, eller så har han tagit emot själv av Jesus Kristus, eller så har han hört det vid apostlamötet. Och det är att när Jesus kommer tillbaka, när Jesus återvänder för att samla de troende, då kommer de avlidna gå före de som finns kvar på jorden. De som redan har dött i tro ska gå före in i Guds rike. Om vi nu ska se på någon tidslinje, så undervisar Paulus. Och den undervisningen är en slags urkyrklig undervisning som han presenterar med sina grekiska ord som han använder. Så betyder det att det är ett sätt man undervisar. De som redan har dött kommer gå före oss till Guds rike. Det som vi också kan registrera här i kapitel 4, som är en av de här urkyrkliga tankarna, det här att man fortfarande är kvar här, har blivit kvarlämnad, säger Paulus. De andra har ju gått före, men jag har blivit kvarlämnad i väntan på Jesu återkomst. Det vittnar om att Paulus själv var så inställd på att han skulle leva när Jesus, när han skriver första Thessalonikerbrevet, så är han så inställd själv på att han ska leva när Jesus kommer tillbaka. För han själv tror att Jesus kommer vilken dag som helst. Lite längre fram i hans brev så förstår vi av att han erkänner att jag har uppfattat det hela lite annorlunda. Och nu förstår jag att det kan dröja. Det kan till och med bli så, säger han i sina andra brev, att jag dör innan Jesus kommer tillbaka. Kapitel 4, kärnan. Här presenterar Paulus paradosis, förmaningarna, konsekvenserna av vad det innebär att vara kristen. Lev i renhet. Använd inte sexualitet som en njutning. Lev som äkta par. Visa varandra ärbarhet och integritet. Ära varandra, upplyft varandra och ge varandra omtanke och visa varandra hänsyn. Var trogna. Han säger precis samma sak om syskonkärleken, alltså broderskärleken, den inbördes kärleken mellan kristna. Den är fundamental, den här undervisningen. Det ska synas på er att ni älskar varandra. Det är bara på det viset som ni kan påstå och säga att ni är kristustrogna genom den inbördes kärleken. Ni ska inte ligga någon till last och ni ska inte utnyttja någon annans arbete för att själv slippa arbeta. Arbeta och lev på din egen lön. Och det tredje, Jesus kommer tillbaka och då ska de som har dött före gå före och sedan kommer vi efter. Varmt välkomna att lyssna på sista kapitlet i första Thessalonikerbrevet, och det är kapitel 5. Här slutar kapitel 4.